through the city backsides. I see the stars come out of the sky. Yeah, the bright and hollow sky. You know it looks so good tonight. I stay under glass. I look through my window so bright. Sen till Malin en sväng. Jaha, ja, vad ska ni göra då? Vi ska äta middag och myskväll. Jaha, ingen alkohol hoppas jag. Nej, vi ska ha tjejkväll. Är det några fler som kommer? Nej, ta det lugnt. Ja, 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 men sköt om dig gumman så ringer jag dig. Ja, ja, puss puss, skulle nu smyr. Malin och Fredrik har snott öl nu. Ja, och jag är ganska säker på att de har luftfräschar också. Jaha. Vad kul. Men ring då! Ring nu! Nu! Malin, att jag ska göra åt saken. Måste ju lära sig dricka öl någon gång. Det är faktiskt gräsmattan. Om inte du ringer nu, Roger, så vill jag skilja mig. Hör du det? Skilja mig! Låt! Nej, förlåt, slut i mötesnötan! Åh, gul i snöten, lille fulli! Ja, hej, det var pappa. Jag hörde att ni var ute. Av Malin.
men ja, men vad kul att ni har kul. Ja, det är så bra. Ja, du vet, det är ingenting som är ditt fel. Det är ingenting som är ditt fel. Ja, det är bra att jag tar klart det. Ja. Ja, men då får ni ha det så bra då. Ja, jag ska lägga på. Ja. Ja, men hej då. Puss och kram. Alltså shit alltså, det var jävligt nära att de kom på alltså. Hon bara, Fredrika, kom hit. Och vi bara, jag tror inte att de misstänkte någonting. Nej, vi är så jävla king, vi är så jävla clever. Vi bara, ska vi ta lite luftrena eller? Ja! Ska vi röka för det skit och dra efter luftrenare? Vi bara, because I got high. Är det bra eller? Malin! Har du sett mer glasögon? Nej. Ja, men vart är den då? Jag vet inte. Jag har i alla fall tagit in alla hästarna nu, fodrat dem, gett dem vatten och hela köret. Jag ser himla slut, jag känner mig som en babian. Nej, men här är de ju, här är mina glasögon. Välkommen! Potensproblem kan vara en känslig fråga trots att många män och deras partner är drabbade. Därför är det bara vanligt att man tvekar inför att söka hjälp. Det är synd för de allra flesta av dem som söker hjälp kan behandlas i framgångsrikt för sina problem. För att sänka barriärerna mot att söka hjälp behövs ofta information och kunskap. Det vill vi till här på Potenslinjen bidra med. Välkommen!